jag står inte någon väsa. Är några kompisar som har hamnat i knipa? Man kommer bara se ut som myror sen, för den är ju så bred. Ja. Det är som att titta på backhoppning. Ja. Men vi kan få sån där dramatisk skrik igen. Precis. Panik. Ja, han verkar lite bättre dock. Ja. De har lugnat ner sig lite. Are you posting, Brian? Come on. For my leggings, then. Oh, don't mind that one. Wrong way, Ryan. Yes! On him up! Nej. Kan du flytta på dig? Ja. Ja.